Jag vill inte
Ja, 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 ja
Cioè, Mario, Mario, lì! Voglio... Provo io! Axel, Axel! Axel! Axel, du behöver inte dra på knäppen. När en grupp möter, då klipper vi dem upp. Då får jag aldrig hitta det. När du lappar, då drar du ju mer emot som henne. Försök. Ta det stöd, jag hör inte det. Nej, gå på. Kör på, kör på. Det är bra, bra, sorry. Ja, det är bra, bra, bra. Kör på, kör på. Okej. Hämta, hämta, hämta! Häm, häm! Ja, kom! Där, ja! Ja!
Långsam! Men vi får lägga den utanför! Jo, men! Ska jag springa utanför planen? Ge mig planen! Häng på! Vi hjälper dig! Vi hjälper dig! Bra Gabbe, kom igen killar! Hoppa, bra! Kör! Kom igen killar! Kom igen, kom igen! Kom igen, smärtfull! Kom igen nu! Jobba, jobba killar, jobba! Stanna där. Vi går! Kom igen!
Ja, då håller vi!
framåt. Jag spelar det. Jag har spelat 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 det.
Ja,
Kom igen, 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 kom
jobba, jobba, jobba! Ja, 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 ja! Yes! Oh, alla boll ska han hit. Ligga där. Förhoppningsvis tanken är liksom att när du går dit. Exakt.